när man väl känner igen Rosshusen så att det är ett Ross, eller hur? Rosshus. Villor som syns. Oj, vad fint. Där ser vi hur hon ligger och öppnar upp sig mot sydväst. För folk som är vana vid mer. Hus att visa upp. Villor som syns. De är så vackra. Så har vi döpt den till Villa Musik på sajten.